Brasiliens VM-kvalmatch mot Bolivia i natt gjorde super... Till Djurgården i juli har laget spelat 10 matcher, vunnit 8 och bara förlorat en i Superettan. 34-årig Irene har tillfört både rutin och spelsinne på mittfältet. Men hur bra är han egentligen idag, 34-åringen? Svårt att jämföra liksom sig själv och sådana saker. Nog för att man kanske var... Kanske något snabbare när man var yngre. I och för sig har jag aldrig varit snabb, så jag vet... Nej, det är svårt att säga, jag vet inte. Det är kul att få med sånt här gäng när de spelar bra, va? Så att... Kul att vi vinner några matcher också. Så. Är det dina bästa år nu kanske? Ja, jag kan ju hoppas, men jag tror inte så i fallet. Alltså. Vilket är en Djurgårdsmatch du minns mest? Gais 85, när vi gick upp i Allsvenskan. Den avgörande kvalmatchen på Stadion 85 gick till straffar. Joakim Sjöström tog 2 och Stefan Rexin slog in den sista och avgörande för Djurgården. Det var liksom det bästa minnet, absolut. I år ser inte jakten på en allsvensk plats ut att bli lika nervpirrande för Ren och Djurgården. Men ikväll väntar den inte helt enkel uppgift på Stadion, överraskningslaget Café Opera. Djurgårdens Samuel Vauvois i inledningen. Annars var det dålig rörlighet hos serieledarna. Caféet krympte ytorna bra och kontrade för Djurgården Zoran Stojkevski. Och Conny Liljekvist får inte träff. Café Opera fortsatte med den kloka och respektlösa fotboll man spelat hela året, Göran Marklund. In mot Conny Liljekvist igen. Djurgården hittade inte alls spelet från Malmö-matchen och skapade nästan ingenting. Istället Stefan Fältén för Café Opera. Rami Shaban i Djurgårdsmålet. Andra halvlek börjar så här. Magnus Persson. Hörna för Café Opera. Bollen ut till Göran Marklund. Och Per Neding styr in 1-0 till Café Opera. Ett rättvist resultat så långt. Målet blir en veckaklocka för Djurgården. Samuel Vauvois. Kristoffer Björklund i Café Operas mål. Men Djurgårdens press är nu intensiv. Agbar Barsson. Vauvois till Pierre Gallo. Björklund igen. Utmärkt reflex. Mitt i pressen sticker Café Opera mellan med en kontring igen. David Nordbäck till Andreas Lidbom. Och nu är det Rami Shaban som parerar. 5500 på Stadion ser en betydligt rörligare Samuel Vauvois i andra halvlek. In till Stefan Ren och då är Björklund utan chans. 1-1 också det är rättvist efter Djurgårdens övertag. Mera Djurgården den här gången från högerkanten. Stefan Berlin måttar för inlägg. Men det blir bättre än så. 2-1 i 79:e minuten. Stefan Berlin. Snyggt, skickligt och naturligtvis turligt. På övertid jagar Café Opera kvittering. Och visst, den sitter där, men det är avvinkat för offside och Djurgården vinner med 2-1. Ja, men Caféet gjorde det bra, de backade hem och krympte alla ytor och allting. Va? Sen gör de 1-0 i andra och det var väl nästan välförtjänt. Efter de gjorde målet så räckte vi upp oss lite och spelade bättre. Va? Men vi har ju flyt som vinner matchen, absolut.